vad jag har sprungit här många gånger. Från Globen tillbaks i början. Oh shit, de slåss där borta jättebra. Det betyder att de kommer att vara lite små senare hit. Det betyder att vi kan bara... Det kommer två på berget. Rakt mot oss, rakt mot oss. Framför oss. Under elledningen nu. HS, HS. HS igen. Jag HSar mig, jag blev lång som fan. Fick du något vapen eller? Ja, du fick den eller? Du springer bra, jag är alltså det är två, det är väl en två, en till. Jag är låg som är han död eller? Ta den och sticker vi. Jag låter den här uppe. Ja, du springer.